Okej, så i denna videon hade jag tänkt reagera på 15 läskiga faktum. Jag surfade runt lite på internet som jag brukar göra när jag letar inspiration till en video. Och så kom jag in på psykologi. Och som vissa av er kanske vet så älskar jag psykologi. Och sen såg jag titeln 15 things you don't wanna know about human psychology. Och jag bara, what the fuck? Vad finns det jag inte vill veta om psykologi? Så jag tryckte in och då såg jag att det var 15 läskiga faktum om hur våra hjärnor fungerar. Så det leder oss till den här videon. Jag kommer reagera på dem nu tillsammans med er. Jag har alltså inte läst dem innan så jag vet inte riktigt vad det är för läskiga faktum. Men det kommer vi märka. Innan vi sätter igång så tänkte jag bara säga att denna videon är i samarbete med Chiquel. Och med rabattkoden JOYMARS får du 15% rabatt. Men mer om det i slutet av videon. Tryck på gilla och prenumerera jättegärna. Jag blir så glad. Men nu kör vi igång. Let's do this. Okej, första, nummer 15. Research shows that the study of economics and selfish people seem to go hand in hand. Okej. Whether it's because selfish people can only find comfort in figures regarding the production of goods and services or studying economics makes people selfish is unknown. Okej. Okay. Alltså jag tycker inte det låter så läskigt för det handlar ju bara om att man liksom kan vara mer självisk kanske ifall man pluggar ekonomi. Jag vet inte, jag har ju pluggat ekonomi i ett halvår så... fan... Nej, men den var faktiskt inte så läskig, så jag hoppas det blir läskigare än så här. Nummer 14. In a 1939 study, orphans of varying ages were separated into two groups and given different types of reinforcement and therapy. Each group contained children both with and without speech disorders. The first group received only encouragement, whereas the second group received only belittlement. Not only had the children in the negative group who'd had difficulties retain their disorders, the other developed speech difficulties they'd never had before. This shows that negativity is only not helpful, but can actually change someone for the worse. Okej, så detta visste jag faktiskt om för att jag har en video på kanalen om det här. Och det är ju det här stuttering experiment, vad heter det på svenska? Alltså att man stammar, stamningsexperimentet. Typ om jag säger till dig så här, att du stammar nu, du pratar jättedåligt. Och till slut när du får höra det om och om igen, då blir du osäker på dig själv, vilket leder till att du faktiskt börjar stamma. Eller till att du blir stum. Det hände också i det här experimentet. Och det är faktiskt väldigt läskigt att man kan manipulera en annan människa till att tro så dåligt om sig själv. Och även må dåligt psykiskt för att man får höra dessa sakerna. Ja, ni fattar. Det är lite scary. Jag kan länka den videon ner i beskrivningen om jag kommer ihåg. Så kan ni kolla lite närmare på den. Den är faktiskt väldigt intressant. Okej, nummer 13. The bystander effect. If a group of people witness an emergency, they are less likely to help as they all wait for someone else to act first. This was first drawn to attention after the death of Kitty Genovese, who was murdered in a New York street while 38 neighbors listened to her screams for a half an hour. Oh shit, alltså. None of them called the police. Study shows that the bigger the group, the less likely people are to help. This effect has been found in children as young as 5. Oh my god, det är faktiskt jävligt sjukt. Jag har pluggat psykologi 1 och 2 i gymnasiet, så jag är inget proffs, men jag har sett experiment om det här att man testar och ser hur många som hjälper en person upp som liksom har trillat och bara ligger på marken så här, som om den är typ medvetslös. Och det är förvånansvärt hur många människor som bara går förbi. Alltså jag, det gör mig så rädd. Jag vet inte om det var typ just att den skulle spela medvetslös, men jag tror det. Och det var liksom jättemånga som bara gick förbi och bara glodde, bara what the fuck. Istället för att gå fram och hjälpa, tänk om det skulle hända en själv liksom. Och alla bara hade gått förbi.
Okej, inte alla då, men ja, det händer att folk iggar en i sådana situationer. Och det är sjukt. Okej, nummer 12. Studies show that when people are unsure, they automatically follow what other people are doing. This is the reason laugh tracks work. Is it funny? Must be. Other people are laughing. So, why is this scary? Well, it also transfers into things like, is that safe? Must be. Other people are doing it. Or, I've always liked that guy, but if everyone else is bullying him... Punkt, punkt, punkt. Så, ja, okej. Detta visste jag faktiskt inte riktigt. Eller alltså, jag fattar ju det att så här, människor är... Alltså man är fiskar som följer strömmen liksom. Det är väldigt normalt att man är så. Och jag tror själv att jag är så typ så här, speciellt med den här skrattsaken, att de jättemånga skrattar. Ja, men det är klart som fan att jag med skrattar då, även fast jag kanske inte hörde skämtet eller inte fattar skämtet. Man vill ju inte liksom verka trög och bara... Om det inte är något så här typ asolämpligt typ som jag verkligen inte tycker är kul, då skulle jag inte skratta. Men typ så här, om jag inte riktigt fattar, då skrattar jag väl ändå lite så hihi. Nummer 11. When the brain has nothing to do, it begins to make up things. Students who took part in a sensory deprivation study remained in a plain white room for as many days as possible, with short toilet and meal breaks. The participants had vivid hallucinations involving all the senses. Following the study, the participants' brain waves showed some slow waves normally present in sleep, even though they were fully awake. Oh, men gud vad coolt, då var det som att de drömde fast att de var vakna. Det är lite som vad heter det, klardrömmar? Nej. Sömnparalys, så heter det. Detta visste jag inte heller. Men jag har ju typ läst om experiment som är, jag är helt galen i såna här psykologiska experiment. Och jag vet att det har hänt, men jag visste inte att det var så pass normalt att alla liksom börjar få hallucinationer för att hjärnan liksom blir trött. Eller inte trött, den blir, vad heter det, så här. Oh my god, jag bara tappar ord idag. Den blir rastlös, hjärnan blir rastlös, så då... Börjar den hitta på saker själv så att man har någonting att göra. Läskigt. Jag vet inte om jag hade vågat prova det där. Jag undrar om man mår dåligt efter en sån, eller efter ett sånt experiment. Det måste ju vara väldigt tråkigt, om inget annat. Men ändå coolt att uppleva när hjärnan liksom får hitta på sin egen verklighet. Okej, nummer 10. In a psychological study performed at Newcastle University, UK, they found that the human beings are more honest when they feel that they are being watched, even by pictures. In the break room, there was an honesty box. When someone took a coffee, they were supposed to pay a certain amount, but it was on the honor system. Some weeks, they would put a picture of flowers above the box, and the other weeks they would put a pair of eyes. During the weeks with the eyes over it, the honesty box would have nearly 3 times the amount of money. Oh, den är sjuk. Detta visste jag faktiskt inte. Jag älskar när jag får så här nya psykologiska faktum som jag inte visste innan. Gud vad coolt. Tänk om jag har gått på den här själv någon gång. För man ser ju alltid bilder lite på olika ställen som jag brukar reflektera över. Så här att... Det kanske får mig att agera annorlunda när jag ser en bild. Så nästa gång ni ser ögon någonstans, tänk då på att de kanske sitter där för att någon tänker att nu kommer den här personen göra rätt eller har större sannolikhet att göra rätt, för vi har satt ett par ögon här. Så, oh my god, jag ska verkligen tänka på det. Det är så roligt alltså. Verkligen kul. Nummer 9. In a 1968 exercise on discrimination, the blue-eyed students in an elementary school class were segregated from the darker-eyed children. They were told that brown-eyed students were scientifically better than blue-eyed students. Aha, okej, så jag tänkte att det skulle vara tvärtom, för det brukar ju, eller det brukar, men på grund av andra, eller så här,
Hitlers tid, så tänker jag att de alltid säger att blåa är bättre än bruna. Så, ja. Vi fortsätter. It took only a day for the brown-eyed students, even the shy ones, to begin acting superior and bossy to the inferior group. Some of whom become so insecure, they actually forgot skills they possessed the day before. Åh nej. Nej, men alltså detta är ju exakt som, vad heter det, det andra experimentet som de pratade om här innan. Alltså det här stamningsexperimentet. Att om man säger till någon, speciellt barn, då kan jag tänka mig att du är sämre. Du är dålig på det här. Du har sämre förutsättningar. Då kommer de tro på det och anpassa sig efter det. Och liksom som en sån sjuk sak som liksom ögonfärg på ögonen, det har ju absolut ingen betydelse. Alltså, inga färger någonstans har någon betydelse för hur bra eller dålig man är på någonting. Det är ju bara bullshit och det är ju jävligt logiskt. Till och med ett barn tror jag fattar det egentligen. Och så ha alltid det i tanke, typ så när någon säger till dig att du är dålig på någonting, typ en lärare eller så. Alltså, fuck it. De har ingen rätt att säga till dig att du är dålig på någonting, för att, alltså, kolla på dem som har lyckats så enormt. Jättemånga av dem hade lärare som bara, du kommer aldrig bli någonting. Och sen så bara blir de typ världskända och bara, så, fuck det. Vi fortsätter till nummer 8. Men are more likely to perform risky or even life-threatening stunts in front of women they find attractive. Okej, killar, okej. A study explains that men experience a sudden boost in testosterone, which plays a huge role in risk-taking behaviors. In the presence of pretty women, leading them to performing dangerous stunts to impress the females. Alltså, herregud. Jag älskar bilden de har här också. Mm. Alltså, detta kan man ju faktiskt känna, alltså, man kan känna igen detta från typ så här när man gick, eller när man var lite yngre, typ så här högstadiet och neråt kanske, att ja, men då skulle killarna så här flexa lite extra med vissa saker och så vidare. Så ja, det tror jag absolut kan stämma. Det är ju lite roligt. Alltså, det, jag säger det roligt, men det står ju här att det kan vara livshotande. Och det är ju inte kul, för tänk om de får för sig att hoppa ner från ett tak och så bara händer det värsta. Men lite komiskt ändå, typ att de ska visa upp sig sådär. Det är lite så djurigt, eller vad ska man säga, animaliskt. Jag vet inte vad man säger, men djur gör så i alla fall, känns det som. De ska alltid så. Men alltså, jag tänker faktiskt att vi stoppar här, för att ja, det känns redan som att den här videon börjar bli ganska lång. Eller jag tror att om jag fortsätter så kommer den bli lång. Nu är den ju normal lång. Gud, det låter ju lite konstigt det jag pratar om, men ni fattar vad jag menar. Okej, inget konstigt här. Ja, alltså, jag skulle inte säga att det var så jätteläskigt. Jag förväntar mig mer att det skulle vara så här riktigt creepy saker, typ som såna här fake grejer när man sover. Och så om du vaknar av känslan att du faller, då är det att en ängel har plockat upp dig för att du dog, men sen tappar dig så du vaknar till liv igen. Fast det där är i och för sig inte sant, men jag tänkte att det var typ i den där läskighetsnivån, fast att det skulle vara sant. Men det här, jag tänker typ inte att det är läskigt. Många av dem är typ så här hemska egentligen, när man tänker efter, och kan leda till väldigt hemska saker. Men de är inte läskiga. Jag tycker de är jävligt intressanta. Men ni får kommentera vad ni tycker i alla fall. Och om ni vill att jag ska läsa upp resten av de 7 sista, blir det väl, antar jag. Då får ni kommentera det här under, så gör jag en del 2. Helt enkelt, så ni får höra alla 15 läskiga psykologiska faktum. Men nu så tänkte jag visa upp lite kläder från Chiquelle. Okej, den första toppen jag har att visa upp är den här som jag har på mig i självaste videon. Jag tycker att den är väldigt stylish. Jag älskar verkligen när det är polo och att det sitter åt runt armarna. Och här, alltså, det ger ju en, man får liksom fram sin form och ja, ändå är den bekväm och lite pösig så här. Alltså, ja, detta är en bra topp för mig. Den känns också väldigt proper, så man kan lätt ha den till skolan, till typ finare middagar. Ja, lite så här när man vill känna sig lite extra fin. För jag tycker att den känner sig lite,
Eller, alltså, man behöver inte vara extra fin för att gå till skolan till exempel. Men jag tycker den passar till skolan, lite finare tillfällen kanske. Så, mm, ja. Nästa plagg jag har att visa upp är den här snygga mesh-toppen. Den är liksom väldigt, alltså, plain. Den är plain Jane. Det är liksom en helt vanlig mesh-topp egentligen. Men jag tycker att det är någonting man behöver ha i sin garderob, helt ärligt. I alla fall ifall man gillar att gå ut och festa once in a while, vilket jag gör. För det är så jävla perfekt, alltså man är ändå täckt, men det är väldigt svalt liksom, så det är klubbvänligt och allt vad det nu är. Man kan dansa hjärnet och ändå vara luftig. Jag tänkte bara säga det också, att toppen under är liksom inte, det är inte en del av den här tröjan, utan den är liksom genomskinlig hela vägen, utan jag har liksom satt en topp under själv för att jag tycker att ja, det blir typ snyggare så. Det hade funkat bra med en bralett också, men jag hittar inte den. Och tyget är inte mesh liksom så här standard, utan det är nästan stickat skulle jag säga. Eller jag vet inte, det är väldigt mjukt och skönt. Det sticks verkligen inte liksom, och det, ja, jag gillar det. Nästa plagg är den här oversized t-shirten, och alltså detta är också väldigt plain jean, men jag har saknat att ha en nice oversized, svart, vanlig t-shirt. Och äntligen har jag hittat en bra. Den är liksom väldigt stor, väldigt pösig, utan att se ut som att den är, alltså som att jag har köpt en t-shirt i XL. Och det gillar jag. Jag vet inte om ni ser skitbra i och med att min bakgrund är typ svart, men om jag ställer mig här, ja, ser ni bättre nu? Men jag är nöjd. Jag är nöjd med den, är jätteluftig, jätteskön. Ett måste i garderoben egentligen. Jag kan inte fatta att jag inte har skaffat någonting förrän nu, men... Sista plagget jag vill visa upp är den här, och alltså, denna är så nice, för beroende på hur du stylar den så passar den till vad som helst, tror jag. Alltså, du kan ha den på en partykväll, du kan ha den i skolan, du kan ha den, alltså, vad som. Jag tycker den är så nice, så cool, alltså, just look at it. Ja, alltså det finns inte så mycket att säga, den är väldigt bekväm också, kliar inte, sticks inte, ganska tunt, skönt material. Men det var allt för den här videon. Ifall du gillar någonting, glöm inte min rabattkod JOYMARS för 15% rabatt. Och allting finns länkat ner i beskrivningen. Hur bra. Det var allt jag hade att visa upp från Chiquelle. Ja, ja, ja. Och det var även allt för den här videon då. Glöm inte att du är bäst och att jag älskar dig. Hejdå!